RCO presenterar Granstigen 12. 26, 25. Är det klar, kan jag börja tvätta? Har du bokat då? 14. Ingen annan har ju bokat, då kan väl jag tvätta? Man måste boka innan passet om man ska kunna tvätta. 3, 2, 1, 0. Öppna enkelt med tagg. RCO, elektroniska lås för hem och företag.